Då är ni redo, pojkar. Nu kör vi. Vad är det här för någon? Ingen aning. Oh, den här är lite spooky. Spooky alltså. Det här mitt var så big spooky map. Ah, fuck! Oh! Birdie! Oh, wow. Men vad fan! Easy! Det här kan ju inte vara sant. Vad fan är det här? I am the best player ever. Oj, det är bra, Sebbe. Ett tillslag. Ja, så ja. Det var nära du. Ett till, kom igen. Men, yes! Ja, men vad fan! Ni två är sämst. Oj, oj, oj. Ja, kom igen då. Oh, det där var nära, Sebastian. Alltså, jag har ju mitt liv. Oskar, kom igen, jag tror på dig. Jag får göra. Gör det bara. Gör det bara, Oskar. Lev. Tryck på här. Rytt, Oskar. Jag går vidare. Rulla inte ner för helvete. Oh, nej! Nu har det ett slag. Eller så var det 14. Oj, du får 14. Oh. Nej! Jag gör det igen, boys. Spicy. Fuck you. Yes, that's me. Oh. Nästan, Sebastian. Jag hörde, du landade i hålet. Ja, det gjorde jag. Snitsa ut. Åh, jag blir så arg. Nej, jag blir så arg. You guys suck dick. Nej, jag landade mellan. Oh, boy. What? Bort, flytta på det. Nej. Ja, tack gode gud. Pilla mig in. Pilla inte mig. Ja, jag hatar att du fucking slut. Nu, fucking slå i bolljäveln i hålet, Samuel. Spåna på mig. Ja, du är fan sämst alltså. Jag kan inte skjuta iväg mig själv. Jag sitter fast där. Nej! Kom igen och du klarar det. Jag tror på dig. Nej! Oj. Oj då. Man är så stressad. Kom igen. Okej, Samuel, din tur. Åh, shit. Min tur. Ja, enkelt. Oh my god, jag hatar dig, Samuel. Du kom först förra... Håll käften! Tog du på att jag fick 8 precis, Oskar? Du fick ju för fan... Nästan 8 också. Wow! That's hella spicy. Oh my god. No. Passa det trash. Oh god. Jag kan ha fuckat upp det där liksom. No. Live a life you will remember. Hej. Hej, faggot. Men Samuel, vitt och satana. Samuel! Nej, Samuel, snälla Samuel. Jag orkar inte, sluta. Jag undrar när du ska lära dig hur det här spelet går till. Jag vill inte vara kvar. Du måste komma längre än vad han har kommit. Exakt, så ja. Ja, nice try. Jo, men absolut, jag ska komma längre än vad han kommer in. Oj då, det var nära. Snälla. Men det var med. Oj, jag glömde slå. Du hjälpte honom. Du är sämst, Samuel. Ja, men jag hade inga strokes kvar ändå, så det är lugnt. Du suger noggerboll. Oj. Samuel. Båda nu tror jag. Oh my god. Samuel. Rör dig. Hoppa i du. Jag ska bara döda Oskar. Jag ska hoppa nu. Hoppa i du. Ja, nu då, vad ska det nu då, så? Jag väntar på dig. Jag väntar, jag har hela dagen på mig. Hur fixar du den där? Vem lever nu då, Samuel? Buggat. Vem ligger först? Inte efter den här matchen, kan jag säga. You're no match for me, faggot. Ah, shit. Oh my god, jag hoppade. Det var dumt. Boom! Jag är grym. Sebbe går hem nu. Nej, Samuel. Nej! Väck! Nej! Nej! Du fan alltid slå först! Det är det sjukaste! Varje gång! Ja, det är båda som dör nu. Bort med dig. Nej, va? Okej, jag slog på dig, men du... Boom! Oskar, skydda! Nej! Oh, thank God. Oh, Samuel alltså. Fick det 9 slag. Jag hade typ bara 4 eller någonting. Let's go boys. Oj, en holding one. Ja boy. Okej, jag med. Oh my god, varför? Oj, vad det? Varför studsar du där? Oscar trash. Oj då, 2 slag redan alltså. Nej. Känner ingen press, alltså du kan lösa det här. Om du bara träffar in på banan. Ja, så är det. Ja. Var det du som slog till mig, ja? Oh my god, jag är bäst. Jag är bäst på att vill mig. Oh my god, du också. Jag sköt över allting. Vad högt du studsar, Sebastian. Nej, lägg av. Samuel, snälla, snälla. Samuel. Nej. Mm. Alltså, Samuel lever för det här. Begånn, tott. Kom igen.